met de bakkenbakken. Hé, wat jij niet vanuit? En die was ook heel. En die was zo zwettig. En die was ook heel. Vad gör ni för någonting, Wilmer? Vispar grädde. Vispar grädde? Vad ska det bli för något då? Kaka. Oj. Till er och mormor. Oj, vad smaskigt. Kom och mormor. Jag är klar. Jag är klar. Då får jag vispa på samma. Jag vill vippa till händerna. Jag vill ha andra händer. Mamma, jag är kladdigt. Mamma, ja. Mamma, jag orkar inte mer. Vad jobbigt.